går mot just Sellers. Inte kan få in den bollen. Edwards skickar ut den igen till Ishod här ute. Med det inlägget så går Tappeslinsen i mål! Thomas Ishod sätter den i mål! Och det är en minst sagt miss på den bollbanan som gör att Östersund tar ledningen i den 88:e matchminuten. Och vad är det för mål som Östersund gör? Två stycken drömmål från distans. Alla med vänstern. Det är vänsterfotarnas kväll. Thomas Ishod som trycker in den här. Jag skulle nästan kunna sätta veckopengen på att det där är tänkt som ett inlägg. Med vänstern också. En utsida som skarvar sig in. Hampus Nilsson kan inte nå bollen. Såklart enormt tungt för Hampus Nilsson att släppa den där. Det var definitivt var en av Superettans absolut bästa målvakter förra säsongen. Ishod som får in den här bollen på... Ja, det där gör han inte om på 1000 försök skulle jag säga.